Rektangens area, välkommen. Eh, ja, eh, i min förra video så pratade jag om eh, area eller yta. Och Det första som vi ska räkna arean är handlar om rektangeln. Eh, rektangel har vi bas, där nere, basen. Eller ibland kallar man också längden. Och sen har vi höjden där. Och ibland kallar vi den för bredden. Men man är van att kalla den för basen och höjden. Och Sen när det kommer till tredimensionell så blir man förvirrad det därför 3 tredimensionella kroppar har också höjd. Men vi tar det som det är, så bas och höjd Här är Formeln arean är lika med basen gånger höjden. Det här är hela tiden din formel. Vad betyder det? Till exempel jag har basen som är 4, 1, 2, 3, 4 och sen gör jag ett streck där. Sen jag har höjden som är 3 så delar jag också 3, så räknar jag hur många stycken bildades. Alltså tre stycken här, tre, andre, fyra stycken här, fyra stycken här och fyra stycken här. Så det bildades tolv eh, rutor då. Och de rutorna vi pratar om, när vi pratar om aria. det är en lit, liten, liten yta, så använder vi centimeter som eh, enhet för längden. När vi pratar om enhet för area så pratar man kvadratcentimeter eller cm2. De andra skriver den men det är fel. Det är fel, sluta säga så. Du måste säga kvadratcentimeter eller centimeter upphöjd till 2. Den andra är lite mer eh, ja, nians eller lite mer avancerad nivå. Men du måste säga kvadrat före enheten. Kvadrat centimeter, kvadrat meter, kvadrat decimeter, kvadrat millimeter om det finns. Så I det här fallet, då får du inte säga så här, 12 cm2, det, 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 det är fel. Du måste säga 12 kvadrat centimeter.